Så jag tänkte vi skulle prata lite om eftermiddagsavsnitten som jag haft på min kanal. Där jag gick ut tidigt med att säga eftermiddagsavsnitten kommer vara avsnitt som jag inte riktigt har tid med att ha en serie på. Utan jag kommer göra dem lite när jag känner att jag har extra tid och extra ork och känner att det här är någonting roligt. Ett spel som jag vill spela liksom. Och det gjorde jag. YouTubers Life, skitroligt, spelade jag i 13-14 avsnitt, 15 kanske. Och det var jätteroligt under en period. Men efter 14-15 avsnitt, efter jag hade kommit upp i det jag sa var mitt mål och det var 1 miljon subscribers. Då kände jag så här att, ja, nu har jag kommit upp i 1 miljon subscribers. Nu då? Ja, då kan man ju komma upp i fler och man kan komma upp i fler och fler och fler. Men när man satte, när jag skulle spela in ett avsnitt och satte mig och började prata och satte mig framför datorn i spelet. Jag satte mig framför datorn i spelet alltså. Förstår ni? Det här är lite Inception. Jag satte mig framför datorn i verkligheten för att spela ett spel där man sätter sig framför datorn i spelet. Och där spelade jag ett spel. Är ni med på vad jag menar? Ja, ni som sett YouTubers Live vet exakt hur det går till. Och det är väldigt, väldigt många som har frågat i kommentarerna. Vart är YouTubers Life? Vart är YouTubers Life? Mera YouTubers Life? Och det har ju alltid varit en eftermiddagsvideo. Och det kom vi ju överens om ganska tidigt att det skulle jag bara lägga upp. När jag kände att jag hade tid, ork och lust. Och allt det där. Men det är fortfarande ett bra spel. Men jag känner inte att jag är så jätteintresserad av det längre. Jag har kommit upp i mitt mål. Och jag känner att jag har gjort mitt i det spelet. I alla fall som det är. Som, i alla fall som det är. Som nu som det. Ja, ja, ni förstår vad jag menar. YouTubers Life. Det kommer nog inte komma upp här i, nu längre. I alla fall. Förstår ni vad jag menar? Bra. Låter jag confused? Låter jag lite konfundersam? Ja, men det är för att jag är lite trött i huvudet. Klockan är 7 på kvällen. Och Karo kom hem för typ 2 timmar sedan. Och jag sitter här på kontoret och spelar in spel. För att jag känner att det är någon sorts tvång att ha eftermiddagsavsnitt. Och det var inte riktigt det som var tanken från början. Så Crackpack, Modded Ark, YouTubers Life, sådana här eftermiddagsavsnitt. Det kommer inte komma varje dag längre. För jag känner bara så att det tog mycket, mycket mer tid och det var mycket mer som tvång än vad jag kände att det skulle vara. Det är fortfarande skitroligt att spela spel liksom. Men jag ville inte att det skulle kännas som en tvång att det skulle ta tid från andra spel som det behövs läggas ner energi. Som till exempel Let's Playen på, som jag och Softies har. Eller Pixelmon nu då, som också är en Let's Play egentligen. Ett survival-spel, sånt som det krävs liksom att man spelar off-cam i några timmar för att det ska bli ett bra avsnitt liksom. Modded Ark, Crackpack. Och vad är det mer? Ja, Pixelmon nu då. Alla de där, det är också survivalspel. Så egentligen behövs det läggas massa tid off-cam. Och räknar man då alla de tiden som krävs. Då finns det liksom inte längre. Det finns bara så många timmar på ett dygn. Om ni förstår vad jag menar. Så är det med det. Eftermiddagsavsnitten kommer inte komma varje dag längre. Som hela sommaren nu. Och jag är inte utbränd. Jag är inte utsliten. Jag har inte gått in i väggen. Det har ingenting med det att göra. Absolut inte. Tro inte någonting sånt. Det är... Jag känner bara att det tog så sjukt mycket tid i sommar. Att jag och Karo hade inte tid att göra i närheten av det som vi ville kunna göra. I och med att... Tro det eller ej. Men jag har minst varit med i 4 avsnitt varje dag. Hela sommaren. Hur många avsnitt blir det om dagen? Jag vet inte ens hur många, hur långt är sommarlovet? 10 veckor? Nej, jag vet inte. Men det har varit sjukt mycket avsnitt i alla fall. Så det har varit 4 avsnitt varje dag. Hela sommaren. Inklusive vloggarna som jag lägger upp. Så då har det varit 5 avsnitt varje dag. Och då kanske ni undrar, hur menar du? Jo, 2 avsnitt på min kanal. 1 avsnitt på Figwhip. Och 1 avsnitt på Softies kanal. De avsnitten har jag varit med varje dag. Plus en vlogg. Vissa dagar på min egen vloggkanal. Vilket innebär att det är 5 avsnitt... Om dagen vissa dagar. Gud vad trött jag är. Och jag är trött för att jag sov väldigt lite i natt. För att jag kunde fan inte sova i natt. Jag vet inte. Ibland får man så här tuppjuck och kan inte sova. Jag kanske drack en energidrycka för mycket igår. Det ska man egentligen inte göra. Det är inte när man ska sova. Man ska ta det jävligt lugnt med sånt överlag. Men jag ville bara att ni skulle få med 4,5 minuters informationsvideo om varför jag inte lägger upp eftermiddagsavsnitt. Vad i helvete? Grejen är att nu vet ni varför det inte kommer eftermiddagsavsnitt varje dag längre. Eller, jag, så här. Jag kommer bara lägga upp eftermiddagsavsnitt när jag verkligen känner att jag har tid och ork nu i framtiden. Det finns massa saker i augusti som jag ska göra. Och gör att det kommer bli ännu mindre tid till
alltså eftermiddagsavsnitt. Samma sak i september, då kommer det också hända lite saker som jag kommer vara med på. Ingen YouTube-serie eller så, utan i mitt privatliv helt enkelt. Grejen är att med eftermiddagsavsnitten så har det varit så här... innan jag och Karin åkte på semester så tror jag satt uppe till så här 3:30, 4 eller 5 dagar på raken för att gå upp 9 på morgonen och hinna med allting som skulle göras innan vi åkte. Så det blev så här, det blev dumt liksom. Moddad Ark, fortfarande skitskoj. Moddad Crackpack, fortfarande skitskoj. Men jag kommer inte ha ett schema på det, jag kommer inte känna någon tvång att lägga upp det. Förstår ni, det är ganska, alltså för mig är det viktigt att ni förstår hur det är. Som sagt, jag har inte gått in i väggen, jag har inte blivit utsliten. Det är bara att jag vill inte att det skulle kännas som en tvång från första början. Men till slut så kändes det det. När jag bara, ja men inget eftermiddagsavsnitt imorgon. Ja men då måste vi, jinx, vi måste spela in någonting för vi har inget eftermiddagsavsnitt imorgon. Och jag vill ju att ni ska förstå detta eftersom det är ni som så... Ni är helt underbara som kollar på de här grejerna. Och då känner jag liksom hellre att... Ja, det tar ju, alltså när jag gör vloggar så tar ju det tid, det tar ju egentligen jättelång tid att klippa. För det första att spela in en vlogg, då är jag ju, alltså de här Pokémon-vloggarna, då har det ju varit ett par, tre timmar på stan. Och sen har det ju varit 3-4 timmar klippning på det och så. Så det tar ju liksom, det tar lite tid. 2-3 timmar klippning i alla fall på en vlogg. Om man vill att det ska bli bra. Och det vill jag att det ska bli. Och så utöver det så är också de andra avsnitten. Som sagt, jag klagar inte. Det är ascoolt att jag kan spela spel. Vem vill inte kunna göra det liksom? Men det kommer fortfarande komma upp ett avsnitt om dem på Figwhip. Ett avsnitt om dem på min kanal. Ett avsnitt om dem på Softies kanal. Så jag kommer minst vara med i 3 avsnitt varje dag. Oavsett, det enda som försvinner. Inte försvinner helt, men det enda som kommer bli mindre av det är eftermiddagsavsnitten, för jag vill inte att det ska kännas som en tvång. 7 minuter informationsvideo, shit, orkar ni ens kolla på allt detta, så ska ni fan ha en stor eloge, en stor tumme upp, en jättegod kaka eller viderkaka, det beror lite på vad ni tycker om, och Nobelpriset borde ni egentligen få. Så är det. Undrar hur många gånger jag sa eftermiddagsavsnitt i den här videon. Det är oklart. Gott folk, vi ses imorgon i en helt ny video på min kanal. Nice. Okej. Okay. Lite över gränsen, lite så här crazy. Ah.